Musikern och komponisten Lena Willemark, med sina rötter djupt rotade i den förtida folkmusikens mylla, tillför ständigt nutida näring, lustfylld energi och kroppslig mikrotonalitet till de gränsöverskridande konstverk hon är med och skapar. Lena utmanar i sin konst förutfattade meningar och synsätt, medan hon parallellt utvecklar sin lyskraft som en levande förebild för medmänniskor och andra musikkonstnärer. Neither drar you sin Äres musiken. Lena Willemark tilldelas Konstnärsnämndens stora musikstipendium 2022. Grattis Lena! Tack. Vad säger du om motiveringen? Nej, det är så jävla fint. Uff, jag blir alldeles rörd. Det är fint. Jättefint. Det är fantastiskt. Ja, så otroligt fint formulerat. Det är du värd. Tack. Verkligen. Tack. Wanda vet du går, wanda vet du far, Ravik, Ravik. Tas blue the wet klorta, live vet kumba. Tas blue the wet klort, live vet kumbat. Om man pratar om stora, rika konstnärskap så brukar man ju ibland tänka sig att konstnären har någon slags inre övertygelse, någon slags i alla fall envishet i kombination med ett ganska så tidlöst uttryck, om man ser det utifrån sett. Och jag tycker att det stämmer ganska bra på dig. Men bortsett från vad jag tycker då så är det mest intressant att höra vad du tycker. Alltså, hur ser du på ditt konstnärskap? Vad är musik för dig? Musik är ju liksom, det innehåller allt ifrån liv till död. Och musiken är som ett sinnligt, kroppsligt uppgående. Där är också ett annat minne som, när jag var liten så gillade jag att sitta i träd. Alltså utanför köksfönstret hemma så fanns det en björk. Och det var liksom, just på en som gick ut så kunde man sitta med ryggen mot stammen och så liksom benen ut sådär. Så kunde man titta ut nordväst liksom. Och jag har tidigt minne av att jag är väldigt liten och jag hittar på och sjunger. Och då känner jag plötsligt hur hela jag uppfylls och jag blir en del av allting. Jättestark känsla och med sången. Liksom på något vis surfa ut och bli både liten och stor samtidigt. Är det det som håller dig kvar? Är det den känslan du försöker uppnå igen på scen? Ja, det är det. Alltså det minnet är så starkt. Det var ju inte bara en gång, men den känslan är så stark i mig. Att det är som du säger, det är det som finns där som kanske en sån där inre kraftmotor. Så har du upplevt det? Alltså har du upplevt exakt samma känsla när du har stått och musicerat eller framfört? Ja. So when at night you're burning, don't rend the white bandage of your last sleep. Perhaps I shall come again soon, and then surely you'll recognize me. As I scare
Men du är ju känd för att du jobbar otroligt genreöverskridande, alltså i många olika musikaliska konstellationer. Men om man vänder på det, vilken funktion har det för dig? Alltså vilket behov fyller det för dig? Jo, men det är det här, vad ska jag säga, var börjar det någonstans? Det är ju någonting som, sen blir vi påverkade och utvecklade och allting, men det är ju någonting som sker där från början. Och när jag växte upp så var det ju jättemycket musik, livemusik. Alltså det var rockabilly och det var liksom Radio Luxemburg var ju inte livemusik, men alltså, eller Dragspelsklubben eller Ekoranders med sin ålderdomliga liksom musik där jag gick i lära, eller Kvinnorna på Fäboden, den musiken, och sen var det kommunala musikskolan som det hette på den tiden. Och sen var det, jag hade första band där, eller du vet, med visor och grejer. Det var självklart att det var ett konglomerat där det var inte så selektivt. Också i lyssnandet. Jag tror att det beredde kanske en väg att vilja utforska. Och sen tar det sin tid. Jag tänker i början var det också mycket mer att det var lite mer vattentäta skott mellan de här olika musikaliska landskapen. Men med också en bra människor runt omkring, och jag hade en lärare på Musikhögskolan som sa, ja, jag kan bara sjunga klassiskt och kan undervisa dig, men gå hem och gör allting och gör om det på ditt eget sätt. Och det var ju också den förmedlingen från början. Du måste locka djuren på ditt eget sätt. Du måste spela de här låtarna på ditt eget sätt, men du ska kunna det som jag ger dig först också. Och sen omvandla det i sig själv. Jag tror att då fördjupas ju språket, fördjupas den musikaliska förmedlingen. Vilket gör att det blir inte vattentäta skott, utan du blir influerad av det landskapet du går i och inspirerad. Och du lär dig nya ord, du lär dig nya toner, du lär dig nya fraser. Du lär dig en ny frihet och en ny förankring. Det blir en rikare version. Ja. Svartad skugga som skulpterad av mörker. Karin Renqvist har ju skrivit en hel del musik för mig, och det är fantastiskt att få samarbeta med henne som kompositör. Hon är ju utmanar med sitt tonspråk, och Blodhov betydde mycket för mig också därför att det var en sån mörk och tung historia, men med en kraft som bär på något sätt. Mm. Polarpriset chockade också, berätta. Där var det ju också, det var så fint att få göra så för Max Martin, som man såg liksom, vad är det här? Det var många saker som var en fin, det strömmade samman flera olika trådar där.
Din hembygd Älvdalen, det vet vi har haft otroligt stor betydelse för dig och man hör det i din musik. Men hur ser du på Älvdalen idag? Har det förändrats någonting? Det finns händelser där och upplevelser som för alltid finns i mitt system. Och sen under många år, och det kan jag känna fortfarande, som jag i början var det bara att jag längtar hem. Men sen blir det ju att du får ju också ett hemma, och som en nomadfrilansare så måste man ju få ett hemma där man är. Annars så tror jag inte man överlever riktigt. Att ha det liksom inom sig. Så längtan var ju, och fortfarande den här längtan efter att komma till det hemmat som är Älvdalen eller till fäbodarna, prata språket, älvdalskan, och spela de där polskorna och liksom gå på marken och känna den här fantastiska naturen och människorna. Den längtan, också längtan bort. Det är på något vis som att längtan är en stor drivkraft. Också för musiken, både för mig som människa och för mig i musiken. Längtan att vilja fördjupa, längtan att välja bort, ut, upptäcka nytt. Så längtan är nog en stor drivkraft. Jag vet egentligen inte om det har förändrats så mycket. Men själva det fenomenet längtan är både underbart och förfärligt ibland. Men då blir det så för att om man ser utifrån sett så tänker man älvdalska, man tänker Älvdalen, man tänker den här det djupt rotade som är den stora motiveringen här också. Och samtidigt så får jag intrycket nu att det handlar om kanske förhållningssättet till din hembygd. Absolut. Jag tänker också att det där med att vara öppen för intryck och en önskan om att ha frihet. Det tror jag också har utvecklats väldigt mycket just med att lämna. Du kastas ut i någonting där du har grundtoner kvar, men du måste färgsätta på nytt och på nytt och på nytt, hitta nya nyanser. Så att för mig har det varit de två, det här liksom fördjupningen, men också det här utkastandet och det här liksom nu kör vi liksom. Frihet är också mycket därifrån, eller mycket från mitt liv som frilansande musiker. Det är ju också ett hårt arbete för att kunna behålla en nyfikenhet och en öppenhet och en nivå liksom. Men den där lustuppgående känslan, den kommer. Men den är ju svår. Det är ju liksom som folk säger, hur gör man för att vårda den? Hur gör man för att öva den? Det finns liksom inget övningssätt. Men återigen, för att knyta ihop, så känner jag kanske att jag har alltid försökt ge mig själv tid i naturen, men även med människor. Men det är liksom, det är svårt att beskriva. Jag kan nog inte riktigt beskriva det, men det har någonting med att ge plats för tankar och den inre
källan. Niiden der aisin äärös musiikin. I kveeden der aisin oi är musiikin. Färger som busar vad i språket. Till sist, nu har du fått det stora musikstipendiet av Konstnärsnämnden. Vad ska du göra med pengarna? Ja, det är att ge sig själv tid. Det är ju det där att det finns såna här, det där ska vara häftigt att göra, det där, wow. Och så är det som små, lite inte konkreta liksom, ballonger som svävar omkring liksom. Och så tid att kunna ta ner en sån och förverkliga det. Det som jag tänker, det är ju väldigt, det är ju det som ibland får stryka på foten, just det här med att ha den ekonomisk möjlighet att göra det där som inte i stunden ger en försörjning, utan ett utvecklande av konstnärskapet. Så det tänker jag ge mig. Och sen behöver jag en ny dator. Tack, Lena Willemark. Tack.